Vi ska inte fråga andra då? Ja, det kan jag göra för sig. Vad är du med dig där, Dixie? Ja, Dixie. Gud har Dixie? Jag bara i takt. Var det? Hur ser du? Var det är kita, var det låg? Jag bara sa att det är hur långt det är det som är tappat. Bara sa att det är kada det. Kommer ni på det? Jag har inte sett det. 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 আপনি ইমিটারে চিনেন ইমিটার ডিকশন কখন লাগান নাই আচ্ছা ঠিক আছে কোন দিছিল যে আমার তারে আমি খাওয়ার টাইম দিছিল এন বছর ইংগু আর বুথের মারা তো দেন দেন এই ফ্যান্টাস্টিক তো আমি হিটার আমি হিটার মামা আর আন এ হ্যাঁ För 2 år sedan var vi här i Bangladesh och gjorde ett reportage om Rani. En liten flicka som hade kidnappats och sålts till en bordell. Hon var bara 12 år och hölls fången i ett plåtskjul där hon tvingades ta emot män hela dagarna. Jag och fotografen blev helt tagna av hennes liv. Men kanske att hennes öde drabbade vår tolk och researcher Masoud ännu hårdare. Men vad hände egentligen med Rani? Det såg ut som en vanlig bygata, men det var en bordell. Här fanns 1600 registrerade prostituerade, men alla vi pratade med sa att det snarare var 7000. Och Rani var en av dem. Vad är det? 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 Det var Masoud, vår tolk och researcher, som var inne hos Rani. Han var tvungen att filma med små och dolda kameror för att inte väcka uppmärksamhet. Och inne i rummet där hon tog emot kunder berättade Rani om hur hon kidnappats. Acha. Ini kau tu di naga esco? Tui masih itu. Tu mina buat sila ikhannya tu makin bikri kuda disa, kiri bikri kuda disa. Bikri, ego ilah bikri makan bikri. Kau tu lagi berani bosan? Kau tu berani bosan? Pasir tiada. Rani var inlåst och hela tiden övervakad. Inte
Kolla i slä. Det är bordellmamman tog 200 tacka av varje kund. Ungefär 15 svenska kronor. Man använder barn på bordellerna för att de är billigare. De rymmer inte lika lätt och man kan ta hela deras lön. Är det 200 taggar med dig? Hur mycket taggar du? Mobil är det du man? Mobil. Tänk dig mobil den. Mobil den. Mobil För att barnen ska se äldre ut ger man dem tillväxthormoner och det får alla flickor. আপনি বড় মেয়ে করে আপনি খারাপ লাগে না দুরা এই পেশাল কুড়িন না তো আপনি ওঠেন এইবার রাগ হবে না আচ্ছা ঠিক আছে রাগ হবে না এখন আমার একটু খাইতে দেন এই না দাম তার নোটি ভালো ভালো নেত্রী গো মেয়েরা নোটি উনি ভালো আচ্ছা আচ্ছা ঠিক আছে পেশাল পারবো না Det fanns ingen som hjälpte de här barnen. Organisationen Rädda Barnen bedrev en slags skola i närheten, men bara för barn till de prostituerade. För de som själva tvingades till prostitution fanns ingen. Man lägger på den på dig? Borgorna, jag lägger på den här. Ämne kyr. Jag har en sista problem. Jag har en Jag och fotografen åkte tillbaka till Sverige, men Masoud kunde inte släppa Rani. Han samlade sina vänner för att försöka befria henne från bordellen. För bordellen är som en liten stad där alla tjänar pengar på prostitutionen. Från hallikar och vakter till restaurangägare, skräddare, poliser, läkare och advokater. Och det är både omöjligt och livsfarligt att gå in ensam för att försöka befria henne. Av Rani hade Masoud fått adressen till hennes mamma. Och i en liten by i utkanten av Dhaka hittade de en kvinna som kunde vara Ranis mamma. Familjen hade på hela den här tiden inte haft en aning om var Rani fanns. Men Masoud hade tagit med sig filmen som vi hade gjort om Rani. Hon hade inte sett sin dotter och inte vetat var hon varit på 6 månader. Ja,
আপনি মেরে নিয়ে আসুন। ও বাবা, Ranis familj med mamma och lillebror åkte tillsammans med Masoud och hans vänner de 4 timmarna med bil från Dhaka till bordellen. Och med hjälp av polisen tog de sig in och hittade Rani. På polisstationen gjorde de sedan en anmälan mot bordellmamman, hon som kidnappat och hållit Rani fången. Men polisen verkade snarare vara uppgiven än bry sig särskilt mycket om att det var barn som sålde som sexslavar. Det är mycket pengar och många som är med och delar, också polisen. Rani befriades. Men Bangladesh är ett av världens mest korrupta länder. Och det blev väldigt tydligt när polisen strax efteråt ringde upp familjen och sa att bordellmamman erbjudit motsvarande 20 000 svenska kronor om de drog tillbaka anmälan. Men samtidigt vräktes familjen från sitt hus och då tappade Masoud kontakten med dem. Två år senare är vi tillbaka. Tillsammans med Masoud försöker vi ta reda på vad som hände med Rani efter att hon befriades från bordellen och hur det har gått för hennes mamma och lillebror. Och vi börjar i byn där de bodde. I middag är det sen att ni går honom? Går honom den mig? Det var den här huset. På den sidan. Assalamu alaikum. Har ni med er växeln här? Nej. Och namn Rani? Rani. Där kan ni inte gå nu? I corner är gott att det sagt. Nej, hon är där med kuppa favoriten. Ja, bollen. Apropå att jag hon är där, hon är ramar ganska så jag ska ni ägla. Karamma. Karamma tasluna. Karamma. Och det är Rani ramma. Hej, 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 hej. Det är nämligen en fotograf som har skjutit. De slängde ut, det är precis den kvinnan, hon slängde ut dem. Jaha. De gav inte ens chans att de fick inte äta mat innan dess. De slängde ut för att jag var här förra gången när jag sökte.
Vadå, de slängde ut dem för att du var där? Ja, jag var där. Jag var här med kameror och allting. Så de fick höra, de fick... alltså, andra som bor här hotade dem att de skulle... Om de inte skulle slänga ut, då skulle de få problem och sånt där. Bara för att du var här? Bara för att jag journalist var här och de trodde att det är problemsmänniskor och sånt där. Hur känns det? Ja, fan, alltså. Jag vill gärna lämna här platsen för att... Thank you. Efter ett tag blir kvinnan hotfull och fler människor har samlats runt oss, så vi går därifrån. Försöka leta på andra ställen. Och samtidigt vill vi ta reda på om det fortfarande inte finns någon som hjälper de här barnen. För 2 år sedan hittade vi ingen. Nu ringer vi Rädda Barnen, men de säger att de inte har tid att träffa oss. Så försöker vi med FN:s barnfond UNICEF, och de lovar att återkomma. Under tiden går vi in på ett av stans många apotek. Här säljs de tabletter man gav Rani och som nästan alla barnprostituerade får för att de ska växa till sig och se äldre ut. Vad kostar de? De säljs överallt och kostar någon krona per karta. Köper de den där? Ja, tjejerna köper de här. Och det där är samma sak? Det är, han står, det är samma sak. Det är den. Ja, men de köper den? Det är, de köper den. UNICEF ringer igen. Hallå? Ja, salam alaikum, pappa. Okej. Vadå? UNICEF hade ingen. Inte? Nej, det är inte. Nästa dag har Masoud lyckats få tag på ett telefonnummer till en före detta arbetskamrat till Ranis mamma. Han kanske vet var familjen har tagit vägen. Okej, Asim, Asim. Det kommer den killen. Vi ska stå här vid bron, ovanpå bron. Så han ska komma dit och ta oss till mamma. Han vet var det är hon bor. Så det enda jag är orolig om vi går dit igen, att de blir utslängda igen. Det är det jag... Ja, du vet, vi gör bara en stor grej för... Men i så fall så då skulle vi ju kunna göra så att man skickar in honom. Om han vet var de är, ja, då skickar man in honom och ber dem komma ut. Träffar de liksom någon annanstans än där de bor. Det skulle nog jag tippa också. Assalamu alaikum. Apnar phone korchilam. Bhalo achen? Inshallah bhalo achen. Acha. Hi. Nice to meet you. Och han vet vart de har flyttat. Oi sede. Bashay ki jao thik hobe? Bhara bar ni thake? Ha? Men Rani är inte med. Rani, vad är det? Nej, Rani, du är bara 2 år inne. Abar har jag gissat? Abar har jag gissat,
Hon hade bett om att få gå på bio med några kompisar och kom sen aldrig hem igen. Och mamman letade över hela Dhaka. Jag är bara kus man kör inte don tappat dig lugara henna. Bara mi palashi bairilam. Bairia kus kollam sandara Nobinagar. Kunna bara shuke kunna han inte pine. Hon vet inte vilka kompisarna var och till polisen vågade hon inte gå. Han polisen kasa zaine ke baithela. Jodi gelam ro natke phala ei jonno ami baithela zaine ke. আটকাতে পারে যে তুমি আমার নামে আসামি ধরে দিয়ে গেছো আসামি রয়েছে জেলখানায় তোমার মেয়ে এসে পড়ছে এখন তোমার মেয়ে আইসে কিনে না আছে মেয়ে যদি গোপন বাপে রেখে যদি আমার আটকে রেখে যদি আমার হোস্ট নষ্ট করে তাহলে আমার একটা জাহানের দাম আছে না এই জন্য ভয় ঠেলামি যাইনি কে Vi har naturligtvis mängder med frågor. Har hon kidnappats igen eller har hon gått tillbaka frivilligt till bordellen därför att hon blev utstött när hon kom hem? Tarpor ora mira kapalam. Ni är på det kun gutte gillar jag mig att jag kan kolla på några harar mig. Hej. Hon säger att det här kan vara han är den namnet som kommer köra sig. Du säger att det är allt du kan inte äta. Du kan kusna när du inte klarar byggt sig inte kan. Du säger att du har att köpa lag. I den nu när vi byggt till det är inte. Hon kanske finns på en av alla bordeller. Kanske är hon kidnappad igen eller lever på gatan. I en stad som Dhaka med 15 miljoner invånare blir det en närmast omöjlig uppgift att försöka fortsätta att leta efter henne. Vi vet inte ens var vi ska börja någonstans. På väg därifrån ringer UNICEF. Idag klockan 12. Det är någon annan som... Här på FNs barnfond får vi en närmast uppgiven beskrivning av ett samhälle som inte anser det konstigt att barn är prostituerade. In Bangladesh we have a very very high level of child marriage, meaning that now we are maybe 66% of women married before 18, and the percentage of girl married before 15 reduced. It's now 20% something, it was 33%. Why I want to mention this, it's because in Bangladesh, this give a kind of a moral justification for going into brothel or to look to have sex with under 18. So we are not dealing with pedophilia or these kind of things. We are dealing with kind of something accepted. Det kanske är en förklaring till varför poliserna inte tog mer allvarligt på att en liten flicka hade kidnappats. Men det är ingen förklaring till att ett helt samhälle inte gör någonting. Nu har ändå UNICEF ett litet försöksprojekt för att befria utsatta kvinnor. Det är ett säkert telefonnummer de kan ringa och be om hjälp att bli befriade. And they will go and they will rescue the girl or the IS and bring her to this safe home. We may rescue in 1 month, we have the statistic, maybe 5 to 10 cases. It's very limited. Och kvar på Bangladesh bordeller säljs varje dag tiotusentals barn som Rani. Ranis pappa är död sedan många år, så nu är det Ranis lillebror som försörjer familjen. তুমি কি আসলে স্কুলে যেতে চাও না? যে বাচ্চা তো যাও না। Han är bara 10 år, men har redan en liten taxiverksamhet tillsammans med sin kusin. Mono går en jar vart jag har valla na. Halle
আব্বার কথা আমার ওই বড় বোনের কথা মনে পড়ে ছোট বোনের কথা একটু কিরকম একটু বুঝায় বলো তো মনে করেন রাত্রে শুয়ে গেলে স্বপ্ন দেখি বোনের আর আব্বার কোন বোনের স্বপ্ন দেখো ওই যে রানী বোনের কি দেখো স্বপ্নে এখানে ডাক পাঞ্চ আমার কয়ে সানার তুমি কি চাও সে রানী আবার ফেরত আসুক তাই তো রানী যদি ফেরত আসে তাহলে কি অন্যরকম হবে সবকিছু ভালো করে কিভাবে ভালো করতে হবে জায়গা যখন ওই রানীর কথা মনে পড়ে তখন ওই বাসার ভিতরে ঘর ঝাঁপ দিয়ে বসে বসে কান্দি যে মা নেই কার কাছে কমু বাপ নেই কার কাছে কমু ঘরের স্বামী নেই চলে গেছে তার কাজ কাজ কমু এই জন্য মনে দুঃখ মনে নেই ঘরের মতো বসে বসে একলা একলাই কান্দি Masoud har bestämt sig för att fortsätta att kämpa. För även om Rani är borta så finns det ju tiotusentals andra barn som säljs som sexslavar. Jag kommer inte avsluta nu. Jag kommer att fortsätta jobba med den biten. Och hoppas framtiden jag kommer lyckas. Bland annat vill han försöka skapa ett skyddat boende för de här barnen. Men jag åker hem med en känsla av att ha misslyckats. Vi hittade aldrig Rani. Vi vet inte ens vad som hände henne. Ändå kan man hoppas på att sådana som Masoud och andra ska lyckas så att de här barnen blir sedda. Så att ingen i framtiden ska behöva utstå Ranis öde. We've been able to defend our freedom on Maidan. We don't want to lose that freedom. Ukraina efter förlusten av Krim. Vad händer nu? Vart är man på väg? We are all looking westwards right now. This is the only way we can be looking.